Och Hanna, kommer vi få följa med på någon dejt i serien? Inte liksom på någon dejt, men det sker ju lite med en kille här under serien. Som vi får se lite av. Och jag hörde när du var med i Ursäkta att du har ju gått på dejt med liksom en världskändis. Ja, det har jag gjort. Vem det var, det kan man väl ta reda på, tänker jag. Har du gått ut med någon gång? Jag vet inte vem det är. Nej, jag vet inte om jag har sagt eller inte. Jag vet inte vad. Det här är grejen med mig. Jag kommer inte ihåg vad jag säger inte. Så att det är liksom livsfarligt. Ja, men det var en Prison Break skådis. Oj. Men det är ju en annan också som jag vet. Va? Nej, men det är nu. Släpp som du sa till mig. Okay. Sätter vi gränser. Det var ju Hannas gräns. Ja, som du bestämde. Vem är mest rolig att få ett smaskigt DM från en kändis? Jag. Vår enda singel i det här programmet. Och säkert många killar i DM, eller? Men vet du, de är inte så smaskiga. Det är det som är problemet.